1425, en av Robins konserter på Berns i Stockholm sågs av 1196. Skriver direkt 1196 betalande personer. Hur stor blev intäkterna som om genomsnittspriset för en biljett var 360? Så vi multiplicerar det med 360. Så vi kan höja den där till LS. Eller sänka den här till 1000. Och höja den där till 400. Så det är ungefär 400 000. Och vad säger min räknare då? 1196 multiplicerar med 360. 430 560. Ja, det är inte så långt ifrån. Faktiskt.